Nu ska vi faktiskt prata om vänskap och kompisar. Ja, idag är det nämligen något som kallas Gamla vänners dag. Det här grundades 2006 av Bo Bergendahl för att man skulle kunna knyta an till gamla bekantskaper. Ja, men precis. Och då tänkte vi så här, ja men då passar vi på och gör det! Åh, kompis! Peter! Hej! Hej! Sitter du där och göttar dig i solen? Ja, det gör jag med hörlurar bara för att ni ska höra mig ordentligt. Eftersom solen är så stark så att det är svårt för ljudet att transporteras hela vägen till Stockholm här från Bali. Sluta, du är inte i Bali, du är i Köpenhamn. Ja. Ja, men det är ungefär samma sak just nu. Berätta, vad gör du i Köpenhamn? Ja, men jag sitter och lyssnar på det där med att sova på jobbet. Det är ju du ganska van vid att göra till det. Så wow. Att det är ungefär samma sak. Men du Peter, har du ett glassigare liv nu skulle du säga? Verkligen, det är mycket bättre. Jag sover på morgnarna, går och sätter mig och äter frukost och sen så tittar jag på er och minns vår vänskap som inte är gammal. Jag tycker att den är ny, det är bara att ni är på ett gammalt jobb för mig. Så att jag tycker ju fortfarande väldigt mycket om er. Men lite lugnare är det måste jag säga. Men du, hur mycket saknar du oss? Du får välja på en skala 1-10 så får du välja från 10 uppåt. Finns inga sådana skalor, finns inga sådana mätningar, det vet ni. Jag önskar i alla fall rätt ofta när jag blir så där lite nervös i direktsändning. Jag tänker om jag vore Peter nu, alltså, då hade jag kunnat sköta det här så grymt. Så du är sjukt saknad av mig Peter, ska du veta. Detsamma Sebastian, det är bara att ta ett par solglasögonet på headset så känner jag dig trygg bakom din mask. Jag ska försöka. Det var faktiskt härligt att vi fick ta det här tillfället i akt att bara få se dig och höra dig. Men vi måste snacka om något viktigt också. Ikväll spelar i Sverige. Sebastian, kan du sjunga för att höra VM? VM, nu är det hockey, VM. Den kan jag, den är grym. Ja, du sjöng lite fel i texten men du började bara, det gjorde du. Okay. Hur går det för Sverige då? Det går jättebra. De är ju överlägsna sitt motstånd hittills. Så kommer det vara så ikväll mot Österrike också. Så finalen nästa söndag, då kan ni boka in och gå in inomhus och kolla. Tills dess så kan ni ta det lugnt och bara fortsätta jobba på med Nyhetsmorgon. Ja, men det är bra. Älskar dig, Peter. Detsamma. Puss, vi ses och hörs. Tack för att vi fick ringa. Kram alla. Kram. Hej, hej. Gå ut solen igen. Hej då. Retsticka, det har han alltid varit. Ja, men han är saknad, som sagt. Verkligen. Mm.